det känns så varmt hjärtat att berätta för dem. Att de får information som jag inte. Mitt namn är Noorihe Halimi och jag kommer från Afghanistan och har barn, barnbarn och jag bor i Karlstad. Så jag kom till Sverige för 23 år sedan på grund av kriget. Mitt jobb är att jag skulle ge information till kvinnor som kommer från Iran och Afghanistan och pratar dari och persiska. Och vill jag ge dem information om deras kropp och vad har de rättigheter och vad har de, och kan de göra med sitt kropp och inte gör. Och jag har olika filmer om olika ämnen, så berättar jag för dem. Det, när man kommer från annat land, det är jättesvårt att lära sig språket fort. Och det här informationen som RFSU har på sina filmer, det är jättebra att de lär sig när de kommer, inte första veckorna eller första månaden, men så fort som möjligt, för att det här informationen gör dem, det ger dem jättemycket kunskap om deras liv och deras kropp och deras rättigheter, för att det är stora skillnad. Om vi ger exempel med graviditet, att en kvinna blir gravid här i Sverige, barnen och mamma blivande mamma blir kontrollerad varje månad eller två gånger i månaden, eller det beror på behovet. Men de känner sig trygga och de självklart när man de känner sig trygg. Barnen är trygg i magen. Den här tryggheten ger dem trygghet för hela vårt systemet här. Jag är så glad att jag ger och hjälpte så mycket kvinnor att de kom och få informationen. För mig behövs inte att veta tusen personer. Det räcker för en. Kanske en person berättar för den andra och tredje och fjärde. Och de har redan gjort och de förstår lite. Så det är mycket. Det kom en mamma till mig och en flicka som var 11-12 år gammal. De var väldigt oroliga, särskilt flickan som var jätteorolig. Och vad händer om jag får mens? Och så frågade jag hennes mamma, går det bra om jag visar det här RFSU-filmen om mens? Det går bra. Så jag gick på en hörn med henne och så visade filmen till henne och så såg hon. Och så, men det är inte så farligt, det är inte så farligt. Nej, det är inte farligt, det är normalt. Varje flicka får mens. Men det betyder att du är frisk, du växer, det är bra att du får mens. Och hon var väldigt rolig och bra och sen berättade hon för sin mamma. Jag har tittat på filmen handlade om det här, så nu är jag inte rädd längre. Det var ju bra.